Hej där ute i hela Sverige. Vi hoppas att det är många som är med oss. Det handlar om djurfonden, det handlar om forskarbidrag, det handlar om en fin utdelning. Och det kommer att handla mycket, mycket om njurar som sig bör här ikväll. Vi sänder från ett Stockholm som är fullkomligt förlamat av 17 sekundmeter och en massa snö. Men vi hoppas att du har det bra där du sitter och tittar på oss nu. Hjärtligt välkommen ska jag säga och njurfondens vägnar. Det här ska bli en timme fyllt med allt möjligt, så att spetsa öronen du som är intresserad, för här kommer mycket intressanta saker och du kommer med en alldeles lysande och glad mottagare av ett fint pris också så småningom. Men vi ska börja med att hälsa Håkan Hedman välkommen. Hallå Håkan, han ska vara där ute någonstans. Hej, vad kul att ses! Ja, det var trevligt att du skulle ställa upp också. Hjärtligt välkommen, säger jag till dig. Vad gullig du är Håkan, tack så hemskt mycket. Du är ordförande för Njurfonden. Berätta för mig och för alla andra varför du blev så intresserad av just det här. Ja, det är ju ganska naturligt här. Jag har ju själv en bakgrund som njursjuk här och varit ordförande ganska länge i Njurförbundet. Och njurforskning har ju varit ett prioriterat område inom Njurförbundet. Och det var också skälet till att vi grundade Njurfonden för ett antal år sedan, 2013 var detta, var det. Och med flera samarbetspartner då, som alla som är involverade i det här området. Mm. Men ja. Så att det är ju ett intresse kan man säga på grund också av mycket personliga skäl. Ja, det brukar vara så. Det brukar vara någonting som ligger i botten, eller hur Håkan? Man absolut, blir extra intresserad av någonting. Ja, det stämmer. Mm. Jag har lovat också och sno lite av din tid om du ursäktar mig och berätta då att jag har arbetat som programledare för Fråga doktorn i Sveriges Television i 18 år och gjort 617 program. Det är 36 säsonger. Det är väldigt långt i tv-sammanhang. Så jag är extra hedrad av att ni bjöd in mig här, både Frida och Sara från Njurfonden, att jag får vara här. För vi skulle faktiskt, Sara tog kontakt med mig förra året och då var det stora saker planerade. Vad var det som skulle hända förra året Håkan som inte blev av? Ja, det var ju precis, vi var precis störta på målsnöret där då, för att då började ju pandemin och vi var tvingade att ställa in det här, men nu kör vi det digitalt istället här. Men det blir inte samma sak som att träffas inte? Nej, det gör det ju inte faktiskt, men det fungerar ju bra här. Jag tror att fler kan delta tack vare detta här genom att runt i hela landet här. Det är väl jättebra. Jättebra om den stora publiken kan vara med oss, eller hur? Absolut, ja. Berätta hur det är väldigt trevligt. Berätta hur det började en gång i tiden. Du tänker på Njurfonden. Ja. Ja, som jag nämnde tidigare här då, så kom initiativet från Njurförbundet och som är en patientorganisation, och njurforskning har ju varit ett prioriterat område och vi har ju stöttat forskning under säkert 40 år där, och sen tänkte vi göra det här större och uppmärksamma njurforskningen på ett helt annorlunda sätt här, och vi bjöd in då övriga intressenter inom det här området till att vara med och grunda en stiftelse, så att vi är ju då fyra huvudmän som står bakom Njurfonden idag. Och alla är ju berörda av njurforskning på ett eller annat sätt. Ja. Går det bra att samarbeta då? Ja, det tycker jag absolut. Jag är ju flera av våra styrelseledamöter som är med här idag. Så att vi fungerar väldigt bra. Vi strävar åt samma mål allihopa. Det är skönt. Då brukar det gå undan när man strävar åt samma håll. För att ni har ju varit väldigt, väldigt duktiga på att samla in pengar. För pengar är ju inte ointressant. Vad man än jobbar för, vad man än vill i världen, så behöver man pengar. Hur har det varit att få in pengar till just Njurfonden? Det har väl gått ganska bra faktiskt. Vi har ju ökat insamlingsresultatet varje år här och vi kunnat dela ut mer pengar också. De senaste åren har vi kunnat öka på med 1 miljon varje år i utdelning. Och vi har ju ett ganska bra kapital bakom oss, och vilket känns väldigt tryggt. Ja, det är inga småsummor precis vi ska prata om idag. Nej, det är det ju inte. Nej. Men vi skulle vilja samla in mycket, mycket mer pengar där. För det finns ju ett jättestort behov av pengar till njurforskning. Njurforskningen är en eftersatt, tycker du, idag? Ja, när man jämför med andra grupper eller
som sjukdomar så är ju det inte ett prioriterat område, tillhör ju inte de strategiska forskningsområdena när man fördelar de statliga forskningsanslagen här. Så att det där har ju då njurfonden en väldigt stor betydelse här. Och det är därför vi skulle behöva samla in mycket mer pengar för att tillfredsställa det behovet som finns av forskningsbidrag. Jag ska berätta för dig som tittar att du tittar på en direktsändning. Jag står i Stockholm och alla de här andra människorna som kommer vara med här ikväll finns på andra ställen i vårt avlånga land som har drabbats av hårt väder just idag. Jag tänker på pengar är viktigt. Jag vet inte hur många människor jag har intervjuat under alla år på Fråga doktorn som har sagt vi behöver mera pengar, vår forskning är inte prioriterad. Vad gör ni, Håkan, för att föra fram just er bit som ni vill uppmärksamma? Ja, det är ju framförallt genom information och information om njursjukdomar och att det är en vanlig, att det är vanligt och allvarlig sjukdom och att nästan var tionde svensk på något sätt har nedsatt njurfunktion eller lider av kronisk njursjukdom. Det vill vi lyfta här och lyfta också även behovet av tidig upptäckt. Och i det sammanhanget hela tiden också lyfta fram behovet av forskningsresurser så att man kan lösa de här gåtorna som är som orsakar njursjukdomar och hur man skulle kunna bota en njursjukdomar i framtiden. Är det många idag tycker du som lider i det tysta? Säkerligen, eftersom det är en tyst sjukdom som inte man upptäcker förrän det oftast är för sent. Och då kanske man nästan är färdig för att börja med dialys eller genomgå en njurtransplantation. Därför behövs det mycket upplysning om tidig upptäckt, som sagt. Förra måndagen så hade jag förmånen att intervjua Micke Syd Andersson som är trummis i Gyllene Tider. Och han jobbar väldigt hårt för att det ska bli mer organdonation. Är det någonting som du funderar på också? Ja, det är också en prioriterad fråga inom Njurförbundet och som vi arbetar med väldigt mycket här parallellt med forskning och en mängd andra frågor också naturligtvis. Så är ju organdonation en väldigt viktig fråga som vi har jobbat med i alla år. Hur ser vi svenskar på det då? För jag vet att det har varit lite trögt. Ja, om man tittar på attitydundersökningar som har gjorts till svenska folket så är majoriteten säger att man kan tänka sig att donera organ efter sin död. Men problemet är att det är väldigt få då som på något sätt dokumenterar det eller talar med sina närstående om det. Och det är ju där som man behöver stora informationsinsatser för att få fler att ta ställning för organdonation så att man liksom dokumenterar sin inställning. Ja, Micke som jag intervjuade, hans son fick en ny njure av mamman. Och det förändrade ju, vi hade två bilder i programmet, jag vet inte om du såg det här. Men det var en bild före operationen och en bild efter operationen. Och det var som en ny människa. Det var fantastiskt att se. Det kan jag själv beskriva här. För jag har själv upplevt samma sak. Så det kan jag mycket väl tänka mig. När gjorde du din operation då? Ja, det var för 36 år sedan i maj som jag fick min njure 1985 från en avliden donator. Så jag har haft den ganska länge och den fungerar lika bra fortfarande som när jag fick den. Det är fantastiskt. Vi får säga grattis till dig, eller hur Håkan? Ja, tack så mycket. Du, en annan fråga är det också. Varifrån får njurfonden sina medel? Det är ju givare och sånt, men kommer det från andra håll också? Ja, det i första hand är det ju från gåvor från allmänheten, minnesgåvor. Sen har vi ju månadsgivare, satsar vi mycket på. Och testamenterade arv, inte allt för väldigt viktigt. Och vi har tillfört väldigt mycket pengar till njurfonden just testamenterade arv. Är ni bra på att nå ut till människor som vill göra en donation eller ett testamente? Ja, vi försöker, men vi skulle säkert kunna bli mycket, mycket bättre här. Det handlar ju, alltså alla kan ju medverka till att sprida informationen, alla bland våra medlemmar i Njurförbundet och de andra medverkande organisationerna i Njurfonden kan ju sprida detta här så att det är till att man tänker på Njurfonden när det är dags att skriva sitt testamente. Jag tror det var Brigitte Bardot som sa en gång i tiden, det spelar ingen roll vad de skriver, bara de skriver. Är det så för njurfonden också, att det behövs medial uppmärksamhet för att hjulen ska börja snurra? Absolut, det gör det. Säkerligen. Och det är ju en väldigt viktig del i vår, att arbeta med information ut, som jag nämnde tidigare här. Och då kan ju det falla sig naturligt här att man kanske ger en gåva eller skriver sitt testamente och tänker på njurfonden.
Och Håkan, njurforskningen. Ja. Håkan, du har ju haft din njure bra länge nu, men kommer du ihåg hur det var kvällen innan du skulle få den? Minns du det fortfarande? Nej, men jag minns mycket väl samtalet som jag fick den morgon. Jag hade ju väntat i 9 år innan jag fick, innan man hittade en njure, eftersom jag hade väldigt mycket antikroppar. Det var väldigt svårt att hitta en njure. Men jag minns ju det samtalet mycket väl den morgonen här. Hur var det då? Ja, det var väl ett glädjeskutt kan man säga upp ur sängen. Men det var tidigt på morgonen här och sen åkte jag in till Sahlgrenska och fick vänta en hel dag. För njuren kom från Belgien faktiskt. Jag fick vänta tills den transporterades upp till Göteborg och sen så blev jag opererad under kvällstid här med njuren. Kanske en konstig fråga, men jag tar den i alla fall. Tänker du på den personen som gav dig njuren någon gång? Ja, inte nu längre kan jag inte säga. Jag har gått så många år tillbaka. Jag gjorde väl det i början här, men jag är ju väldigt tacksam för att det är ju min njure som jag har fått. Sen är jag ju oerhört tacksam för att det var någon person som har tagit ställning för donation. Och det är klart att jag kan ju undra många gånger vem det var, om den personen lever, det gör det ju naturligtvis inte, men hur gammal den personen skulle vara. Jag vet egentligen inte om det är en man eller kvinna, eller hur gammal den personen var som vid själva donationen när det skedde. Det känner jag till. Och det är ingenting som jag heller undrar över, som jag funderar särskilt mycket på. Däremot är jag väldigt tacksam att jag fått den njuren och att jag fick en så bra njure som passade mig här. Och nu sitter du där i Göteborg 36 år senare och är tacksam mot en helt okänd människa. Det måste väl kännas som en gåva att få tillbaka livet? Absolut. Alltså, det går ju inte att jämföra. Så det är ju sån stor skillnad före och efter transplantationen. Jag hade ju dialys som sagt var i 9 år och det var ju på 70, början på 80-talet. Och då var det lite annorlunda. Det fanns ju exempelvis inget erytropoetin då. Så att jag hade ju blodvärden som låg på 50-60. Sådär. Så att det var ju knappt, men jag funkade. Jag var ganska ung då också. Ja, du har sånt härligt leende, Håkan, så du är lite ung i själen fortfarande, tror jag. Ja, man får ung i sinnet. Ja, det är bra det. Det behöver njurfonden i en ordförande som ska kämpa för att alla njursjuka i Sverige ska få det mycket, mycket bättre. Håkan, tack så hemskt mycket till dig för nu, för du kommer tillbaka sen så småningom. Men nu får du gå och ta en kopp kaffe under tiden, så ska vi fortsätta här alldeles strax. Ja, nu ska det handla om Bengt Fällström som ska finnas i den gamla lärdomsstaden Uppsala där jag jobbade på Radio Uppland en gång i tiden. Hallå Bengt, är du med oss? Hej! Jag hör inte dig, det var synd. Du ser så trevlig ut men du hörs inte. Någonting har hänt med ljudet. Ska vi se om... Nu! Ja, Bengt, säg någonting, är du snäll. Ja, Bengt Fällström här sitter hemma och tittar ut genom fönstret där det är full snöstorm. Ja visst, du har samma som i Stockholm, eller hur? Det är vidrigt väder om vi ska vara riktigt ärliga. Du Bengt, får man börja med att gratulera så mycket? Tackar för det. Det är ju helt otroligt roligt att säga det till dig. Tack för det. Hur känns det att vara mottagare av det fina priset Bengt Rippes pris? Hur känns det? Mycket glad och verkligen tacksam och framförallt hedrad av att få fått det här priset i förra året. Och jag kände ju Bengt Rippe, tyvärr gick han ju bort alldeles för tidigt, men han var en mycket framgångsrik både forskare och läkare inom njurmedicinsområdet. Kände ni varandra personligen? Absolut, träffades under många år. Hur var han som person då? Berätta. Ja, han var väldigt inlyssnande, hade hög grad av empati, förståelse för andra människor och för andra projekt om man ser till forskningen. Och i tillägg till det så drev han ju en väldigt framgångsrik forskningsgrupp själv också. Mm. Men en mycket, mycket behaglig person. Du, jag tänker på, det finns många orsaker till att njurarnas funktion försämras. Hur viktigt är det att ha en rätt och adekvat forskning om just njurarna? Förstår människor ibland hur viktiga de är? Nej,
alltså kunskapen är nog begränsad om man ser till, till allmänheten, och den är begränsad för hos oss som håller på med det här också. Vad gäller mekanismer och optimala behandlingar av olika typer av njursjukdomar. Det finns ju en lång rad sjukdomar som kan leda fram till njursvikt som leder till krav på eller behov av dialys eller transplantation. Mm. Och där vi har riktat in oss på en bestämd typ av njurinflammation. Mm. Och den heter IgA-nefrit, eller hur? Är det det? Stämmer det? Jag undrar, jag som har jobbat som programledare, frågar doktorn i 18 år, varför måste man alltid krångla till alla namn så mycket? Finns det inget enklare sätt att beskriva det här, Bengt? Tänka sig, det finns ju kärt barn med många namn. Den här sjukan har även en del andra beteckningar, och bland annat efter den som först beskrev sjukdomen så var Berger 1968, så det är ungefär lite drygt 50 år sedan. Mm. Men IgA-nefrit beskriver egentligen att det man hittar och bygger diagnosen på är att det finns där immunglobulinet IgA påvisbart i njurarna vid den här sjukdomen. Mm. Och det ser man när man gör en sån här vävnadsbiopsi av njurarna. Vad händer med den som får den här sjukdomen då? De massa olika mönster faktiskt. En hel del patienter går med återkommande blodurin som kan triggas till exempel av att man får övre luftvägsinfektioner. Andra går med framförallt med äggvita urinen, kanske lite blodurinen, och i en del fall då ett tilltagande försämring av njurfunktionen. Så att det till slut leder till att njurarna upphör att fungera och man måste erbjuda dialys eller så småningom njurtransplantation. Mm. Vi pratade ju lite här med Håkan om just hur viktigt det är med organdonationer. Mm. Vi har ju varit lite småsega på det i Sverige med organdonationer. Hur ser du på det? Har du märkt någon förändring eller går det åt rätt håll att man kan använda? Jag tror att det går åt rätt håll. Tröskeln ligger nog i att anmäla och tala om för på de olika sätt man kan göra det, att man är villig att donera sina organ i händelse av att man drabbas av liksom hjärndöd eller hjärtdöd är också nu en möjlighet att donera. Men attityden i Sverige är ju väldigt positiv till organdonation. Mm. Det gäller bara att få fram det på rätt sätt så att de som sen ska ta hand om organen och transplantera dem vet om att så här är fallet. Mm. Jo, för jag känner att det finns en väldig skillnad, en väldig viljeskillnad, om jag kan kalla det så, mellan att när man frågar någon, skulle du, om det händer någonting, vilja att ditt hjärta lever vidare eller dina njurar eller något sånt, då säger de många, många ja, det vet du också. Men sen så det här till att komma att man ska sätta på ett testament eller på en papperslapp att så här vill jag ha det efter min död. Det finns någon slags tröskel där. Upplever du det också så? För så tycker jag det har varit. Det finns absolut en tröskel, och det är ett, om man utgår från de där attitydundersökningar som har gjorts och ser till hur många som verkligen har anmält att de är beredda att donera organ, så är det en stor differens där. Och det där är väl bra då att mana på folk att i högre grad också anmäla sig till donationsregistret som gör det närmast liggande. Sen finns det en del andra hinder också som vi såg när vi gjorde en utredning om donationsutredningen för 5 år sedan under ledning av Anders Milton, att det går att underlätta donation på en massa andra sätt också som föreslogs i den utredningen då. Mm. Men om jag får bli lite filosofisk ikväll när du ska få det här fina priset och vi ligger i direktsändning här från Stockholm och Uppsala. Tror att det är någonting i oss människor som, det är ändå svårt att säga vad ska hända med min kropp när jag dör? För det är ju ingenting vi vill gå och tänka på varje dag. Att livet är ändligt. Mm. Förstår du vad jag tänker? Kan det vara en liten tröskel? Ja, men det tror jag att det kan vara. Absolut. Hur ska vi komma runt det då? Ja, det är svårt att säga. Jag tror att man måste tänka igenom det här och på något sätt framförallt göra klart för sina närmaste anhöriga att det här är någonting som jag verkligen vill. Så att anhöriga också är införstådda med det om det här skulle inträffa, att jag drabbas av någon antingen en sjukdom eller ett trauma som gör att jag blir hjärndöd och möjlig donator. Jag tror att en del av hindret ligger ibland
hos anhöriga som måste vara införstådda med att det här är verkligen den här personens innersta önskan. Mm. Men så möter man ibland människor som min mormor till exempel, som när man tog upp testamentesfrågan, Bengt sa, va? Tror du att jag ska dö nu? Eller vad? Liksom, alltså, inte vill förstå att, eller hon var ingen dumskalle, men det är något så att det, vi vill ju leva. Det är hoppet och livet vi ändå lever av, Bengt. Det vet ju du också. Och det är väl det sista som överger människan. Men du menar att det är jätteviktigt för alla som har en önskan om någonting att verkligen prata med sina anhöriga och verkligen tala om, så här vill jag ha det. Det gäller väl mycket egentligen, om man ska vara ärlig. För att än så länge är det fortfarande så att de anhöriga har ju faktiskt stor inverkan på om det blir en donation eller inte. Och då är det jätteviktigt att de är införstådda med vad den här personen som ligger och är i sjukhussängen på intensivvårdsavdelningen och är hjärndöd, att de vet att han verkligen vill det här. Mm. Vi får hoppas. Jag får återgå till den här intervjun jag gjorde i Fråga doktorn, för det anmälde sig faktiskt 5 pers på direkten efter den intervjun. Så vi gjorde en liten skillnad i alla fall till organdonation. Du ser, alla bäckar små, Bengt. Du är professor i njurmedicin vid Uppsala universitet. Och nu kommer ju en ny medicin. Hur kan den påverka livet för de som har drabbats? För de som har drabbats av den här sjukdomen? Ja, vi tror naturligtvis att det här ska kunna förbättra behandlingsresultaten och förskjuta tidpunkten när patienter med IgA-nefrit kommer till att de behöver dialysbehandling. Och jag kommer att visa det i min presentation här också lite grann, vilka prediktioner eller förutsägelser man kan göra kring det utifrån de behandlingsresultat som vi har uppnått så här långt. Mm. Du, nu ska jag har ju fått den stora äran här ikväll, Bengt, jag som har jobbat i din lärdomsstad också under 5 år, att dela ut nu här till Bengt Fällström. Ser du vad jag håller upp? Ser du det? Ja, jag ser det. Visst är det tjusigt? Du får diplom här och så står det så här fint. Bengt Fällström har med en enastående entreprenörsanda lyckats skapa en ny kunskap kring nya behandlingsmöjligheter för patienterna med njursjukdom. Och så tilldelas du Bengt Rippes forskarpris på hela 50 000 kronor. Hur känns det, Bengt? Utomordentligt hedrande och... Jag blir väldigt glad över det där. Jag blev väldigt glad när Håkan ringde och meddelade det här för en tid sedan. Mm. För visst är det väl så, Bengt, om vi ska vara ärliga, man blir större av beröm, eller hur? Ja. Du, nu ska du... Det gäller nog alla. Ja. Att man mår bra av lite, att bli lite smickrad och uppmuntrad. Ja, och en klapp på axeln, det mår vi alla bra av, tycker jag. Mm. Nu ska du hålla ett litet föredrag, har de sagt till mig. Och du ska prata och jag dricker lite vatten under tiden. Så nu säger jag så här, Bengt. Scenen är din. Tack för det. Varsågod. Då får vi fram lite bilder där, ja. Där har vi en, ja. Ja, första bilden är en bild på Bengt Rippe som gick bort alldeles för tidigt således. Jag har redan berört lite grann hans storhet både som forskare och som läkare inom djurmedicinen. Oops, det gick det för fort. Jag har nämligen fått en sån här manik som man matar bilden med. Först några ord om hur vanligt och omfattande är den här sjukdomen IgA-nefrit. Och den här bilden visar uppskattningar av hur många patienter som lider av IgA-nefrit i Asien, Europa och i USA. Sammanlagt landar det på någonstans uppåt en 3 miljoner individer antagligen. Vi har pratat redan lite grann om vilka symptom man har vid IgA-nefrit och att det hos en 15-20% leder till njursvikt och behov av aktiv uremivård inom en 15-20 år ungefär. Jag tänker därefter visa lite grann vad vi tror om uppkomstmekanismerna för IgA-nefrit idag. Det här är en förhärskande modell nu som kallas four-hit model. Och det börjar med att det bildas defekta immunglobuliner i tarmen som sen
som sen leder till bildning av antikroppar mot sig själva. Och därefter, och tillsammans med antikropparna, bildar immunkomplex som så småningom deponeras i njurens glomerul eller kärlnystan, och där sätter igång en skadeprocess som gör att det här lilla enheten i njuren så småningom går under. Och när många av de här cirka 1 miljon sådana här enheter som finns här i njure har skadats, ja, då kommer njurfunktionen att gradvis minska. Och det här är ett annat sätt att illustrera det från en översiktsartikel av Wyatt och Bruce Julian och andra. Hur de här immunkomplexen som vi ser mitt i bilden här, jag kan tyvärr inte peka, sätter sig i njurens kärlnystan och sätter igång de här skademekanismerna i den här centrala cellen, framförallt som heter mesangiecellen i njurens kärlnystan. Och det här vi tror, det här är en bild på tarmens mukosa eller i tunntarmen, där de här väldigt starka immuncellerna sitter i de så kallade Peyerska placken. Och det är där vi tror att roten till det onda sitter. De här immuncellerna reagerar på antigener som kommer via tarmen, och det kan vara bakterier, det kan vara födoämnen och annat som triggar immuncellerna i Peyerska placken att börja bilda ett defekt IgA som sedan tas upp i kroppen och triggar den här bildningen av IgG riktat mot sig självt. Numera så har vi även genetiska evidens för att patienter med IgA-nefrit har i högre grad än andra en mutation i gener som styr inflammatorisk och immunologisk reglering i tarmen. Det är lite komplicerad bild det här, och jag kan inte peka på några detaljer, jag har ingen pekare, men det finns nu så att säga även genetiska evidens för att så här är fallet. Och när man använder de genetiska resultaten och gör en så kallad genetisk risk score, så ska man se att den där riskscoren sammanfaller väldigt väl med hur IgA-nefrit uppträder runt om i världen. Och det här är en sammanfattande bild nyligen publicerad i Kidney International kring hur vi uppfattar det här, att det börjar i tunntarmen, leder till en aktivering och en bildning av defekta IgA-molekyler som sen går ut i blodbanan, träffas av andra immunceller där det bildas antikroppar mot det här som upplevs av kroppen som antigen då. Och tillsammans bildar de där stora komplex som så småningom sätter sig i njuren och drar igång den här skadeprocessen i njurens kärlnystan. Och när vi funderade kring det här en gång i tiden, nu pratar vi cirka 15 år sedan, jag och kollegor från magtarmenheten och reumatologen här i Uppsala, så gick funderingarna i riktning mot att skulle man inte kunna pröva att behandla eller bromsa den här reaktiviteten i tarmen och se om man får en effekt på njurarna hos patienter med IgA-nefrit. Och sagt och gjort, vi gjorde några första försök i den riktningen. Och det var ju överallt förväntan, vilket gjorde att vi väldigt, väldigt gärna ville fortsätta med det här. Men såg vi framför oss att det här är ett omfattande arbete och det kräver en omfattande finansiering att kunna ta det vidare. Så frågan uppkom naturligtvis, hur tar man en sån här idé vidare? Och vi vet ju att kliniska prövningar ska pröva nya läkemedel på patienter, så är det frågan om väldigt, väldigt höga kostnader. Kan man få forskningsstöd från universitet, landsting, njurfond eller vetenskapsråd för en sån sak? I viss mån, men långt ifrån de medel som behövs för att kunna göra omfattande och flera kliniska läkemedelsprövningar. Och därför så såg vi som en möjlighet bara att gå till industrin. Och ett budskap till unga forskare
som ser det här nu, och det är ju att om man har intressanta fynd, så ska man verkligen överväga om det här är möjligt att patentskydda. För att är det, då finns det också möjlighet att det kan få ett kommersiellt värde och ge möjlighet att finansiera en utveckling som kostar i storleksordningen minst 1 miljard om man ska gå hela vägen. I vårt fall då sökte vi patent tillsammans på de här tidiga fynden. Vi tog kontakt med ett företag och försökte få med dem som partner och finansiär. Och därefter när vi kom överens om det, om att gå vidare med det här, så har vi efter det genomfört både fas 2A, 2B och fas 3-prövning som pågår just nu. Och nu har hela den här processen har nu övertagits av ett företag som heter Caliditas, som håller i hela den här utvecklingen. Och vi tror att vi har kommit till en punkt där eventuellt kan bli ett marknadsgodkännande i både USA och i Europa i slutet av det här året. Den första studien som vi gjorde, som då hette fas 2A-studie, där även Peter Barrany, Anders Fernström och andra kollegor deltog, var en liten studie som gick i Stockholm, Uppsala och Linköping. Där kunde vi faktiskt då påvisa på 16 patienter att vi fick en rejäl nedgång i graden av proteinuri hos de här patienterna, och det blev en liten förbättring av njurfunktionen faktiskt hos dem också i den här första studien vi gjorde på området. Men det var tillräckligt uppmuntrande för att gå vidare till en fas 2B, och det blev en studie som gick i 10 europeiska länder med kollegorna inblandade i första hand som står uppradade här, och studien kom så småningom att kunna publiceras i tidskriften The Lancet. Studien var upplagd på följande sätt. Det här läkemedlet gick nu under arbetsnamnet Nefecon. Vi hade 2 olika doser och jämförde det med placebobehandling. Studien pågick under 9 månaders behandling och sen ytterligare 3 månaders uppföljning. Och vad vi kunde se då i behandlingsresultaten här var ju att vi fick en rejäl nedgång av proteinurin hos de här patienterna. Det var en nedgång på cirka 30% nästan. Det är de blåa figurerna här, och den röda visar placebogruppen som inte hade någon som helst förändring i proteinurigraden. Det andra viktiga fyndet var att njurfunktionen, GFR, hos patienterna som fick aktiv behandling med Nefecon, de blåa symbolerna igen, den var helt stabil under hela uppföljningstiden, medan i placebogruppen där var det nästan 10% i minskning av njurfunktionen under den här studietiden. Och den här stabiliseringen, den röda prickade linjen, stabiliseringen av njurfunktionen, var helt oberoende av vilken grad av proteinuri patienten hade från början, medan som den svarta linjen visar i placebogruppen, så minskade njurfunktionen snabbare ju mer proteinuri man hade. Och det här kan man sedan räkna om då bakvägen utifrån sammanställningar av tidigare prövningar inom området i Ganefrit, så kan man bakvägen räkna fram hur mycket en sån här minskning av proteinurin, vad det borde motsvara för minskningsgrad av njurhändelser. Med det menar jag att man tappat 50% av njurfunktionen, eller man har hamnat i dialys eller behövt transplanteras. Och det var mycket uppmuntrande fynd som framgår i den här bilden från en publikation för 4 år sedan. Nu har vi dessutom äntligen fått även de immunologiska evidensen för att den här kopplingen verkligen existerar. Från början var ju det bara, om uttrycket till oss, en magkänsla vi hade. Men nu har vi verkligen kunnat föra i bevis också tillsammans med IGA-laboratoriet i Leicester i England, att det sker en minskning av så kallat sekretoriskt IGA. Vi får en minskning av immunglobulin i IGA
IgA-immunoglobuliner mot födoämnesantigener. Vi får en minskning av det här defekta IgA1-molekylerna som bildas i tarmen och likaså en minskning av de här patogena immunkomplexen bestående av IgA1 plus IgG. Längst till höger här då. Efter det här så har då det hela gått över i en fas 3 prövning som heter Nefigard, och den är nu pågående. Och Nefigard är en randomiserad prövning som är uppdelad i två delar. Där den första delen syftar till att se vad som händer med part A där, vad som händer med äggvitan i urinen. Det är även här en 9 månaders behandling, men en 2 års uppföljning för att se att det här verkligen översätts och leder till förbättrade njurfunktionsförhållanden hos de här patienterna. I den här studien ingår 360 patienter inom både EU, USA, Kanada, Asien och Australien. Och vi är färdiga med rekryteringen, är klart till den här studien nu, och nu är det bara 1,5 till 2 års ytterligare uppföljning som ska ske. Och i den studien gjordes nu bara för ett par månader sedan då en interimsanalys. Jag tror vi kan hoppa över det där. En interimsanalys av Nefigard-studien på de första 200 patienterna cirka. Och där kunde det precis exakt och i detalj konfirmeras att äggvitan i urinen går ner med ungefär i samma omfattning som vi hade i publikationen i Lancet. Och EGFR eller njurfunktionen är helt stabiliserad hos de som får behandling, i det här fallet 16 mg av Nefecon, medan gruppen som får placebobehandling, de tappar djurfunktionen ungefär lika mycket som vi såg i den tidigare studien. Och säkerhetsmässigt, vilket också är en kolossalt viktig komponent i när det gäller en kronisk behandling, så ser vi inga allvarliga säkerhetssignaler. Bengt, det kan börja med en magkänsla hos en professor i Uppsala och som leder till det här fantastiska resultatet som gör att du, Bengt Fällström, får det här fina stipendiet och priset alltså. Det var jätteintressant. Det kommer fram med lite mer folk som ska prata nu. Men tack så hemskt mycket för att du var med oss från ett stormigt och snöigt Uppsala, och varma, varma gratulationer. Jag hoppas du får mycket beröm av dina kollegor. Trevligt att råkas. Tack så mycket, hej. Ja, nu är det snart dags för nästa person att prata här i direktsändning från Stockholm. Det handlar om njurfonden och det handlar om forskarbidragen. Det är mycket pengar som ska delas ut. Då ska jag anropa Peter Barani. Hoppas jag säger det här rätt nu, Peter, så att du blir glad och känner dig välkommen. Hallå Peter, välkommen! Ja, tack så mycket. Jo, jag är glad. Ja, det är bra. Det gör alltid livet lättare var man än befinner sig, eller hur? Du, rekordstor utdelning av njurfonden i år. 5 miljoner till 27 projekt. Vad säger du om det? Jo, det är jättebra att njurfonden växer. Men vi behöver, som Håkan sa, ännu mycket mer framtiden. Mm. Och du arbetar ju normalt, om man säger så, på Karolinska institutet. Där undertecknad blev hedersdoktor 2018. Vad säger du om det? Det är jättefint. Det är inte många som blir det. Nej, jag är väldigt stolt över det. Och så är du ledamot heter det, i njurfondens styrelse. Jag undrar om ansökningarna. Får ni in mycket ansökningar? Många som vill ha pengar? Ja, om jag visar sen på första bilden så var det 73, tror jag det var, ansökningar här. Och 27 som får. Mm. Så det är många som söker. De sökte totalt också över 20 miljoner. Om vi hade haft det så hade vi kunnat ge till de allra flesta. Mm, då hade du sett ännu lyckligare ut, Peter, eller hur? Ja. Men du, är det svårt att bestämma? Jag sitter själv i en stipendiefond och jag vet att man lyssnar och läser och allting sånt där. Mm. Är det svårt att bestämma vilka som ska få pengar och bidrag? Ja, i och med att vi ändå är en liten fond jämförelsevis så är det väldigt svårt, för att vi måste göra vissa prioriteringar, kan man väl säga. Att vi har prioriterat då
kanske lite yngre forskare jämfört med många väletablerade forskare som tycker att de har väldigt fina projekt, vilket de har, kanske inte har fått den här gången, utan det är en hel del yngre forskare som har fått. Mm. Och nu ska du få chansen, för tiden går rasande fort när man ligger i direktsändning. Nu ska du få presentera de här 27. Så Peter, scenen är din nu. Ja, tack så mycket. Ska vi se. Och det kommer bli en väldigt snabb översikt av vilka som har fått pengar. Och det kommer att gå väldigt fort egentligen. Så det är då rekordår som jag sa, och det är 27 stycken forskare som har fått anslag och delar på de här 5 miljonerna. Och jag börjar direkt då, och jag har delat in dem lite efter ämnesområden, vad de forskar på. Så att vi tar ämnesområde, och ett prioriterat område som vi bestämde för i år är ju det som är väldigt aktuellt för oss alla, covid. Pandemin och hur det påverkar njursjuka. Och de fyra stycken har fått anslag för olika delar, som jag tycker att de här fyra kompletterar varandra. Att säga Jessica Smolander här i Stockholm får en anslag för långtidsuppföljning av de som har behövt dialys på grund av covid-infektion. Och i Umeå finns Ann-Marie Fors-Connolly som har fått en forskning för en epidemiologisk del där, vad är risken för akut njurskada vid covid-19. Och Uppsala är mera intensivvårdsperspektivet, Robert Fritjof, hur från intensivvården, de som har en akut och njurskada och även de med kronisk njurskada som behöver dialys på intensivvården, hur går det för dem? Och sedan ska vi höra mer från Maria Stendahl om forskningen. Hur går det för njursjuka? Hur har corona-covid-pandemin påverkat Sveriges njursjuka? Och hur är... Precis nu på från TT att prins Daniel och kronprinsessan Victoria har testats positiva för covid, och prins Daniel har ju varit med och frågat doktorn och berättat om sina njurproblem. Så det händer saker hela tiden. Det är väl bra att ni har delat ut pengar till ett sånt aktuellt ämne. Ja, så det är jättefint då. Kommer det mera? Kommer jag tillbaka? Nu är det din tur igen. Varsågod. Ja. Och då är det nästa ämne som vi kallar för kronisk njursjukdom, och det brukar vi sammanfatta på den engelska förkortningen chronic kidney disease, CKD pratar vi om. Och här är det då fyra olika ämnen så att säga. Josefin Mörtberg har utgått från tarmfloran, hur den påverkar njursjukdom. Man vet att tarmfloran är ju ett av kroppens viktigaste organ. Och kan ha olika effekter på hälsan och olika organ. Och här är det fokus på njursjukdom förstås. Carolina Koblitjene gör upp långtidsuppföljning av graviditetskomplikationer. Så vid graviditet kan man ju få akut njurpåverkan vid komplikationer. Och hur går det? Det finns en liten risk för kronisk njursjukdom efter att man har haft detta, och hon kommer göra en stor uppföljning av det många år efter, upp till 30 år uppföljning med hjälp av de svenska fina register som vi har. Kristina Montgomery har ett stort material av akut njursviktspatienter som har vårdats på njurmedicin. Man kan ha olika aspekter på akut njursvikt, att det kan vara mycket intensivvård, men här är det från njurmedicinska synvinkeln, vilka patienter som finns där och vad som kan hända för risken för kronisk njursjukdom och hjärt-kärlsjukdom efter detta. Och Inga Sovieri i Uppsala då, hon bygger upp en biobank kopplat till svenska njurregistret och det njurbiopsiregister som finns där. Så att det har vi stött genom att fortsätta bygga upp detta, så det blir en nationell biobank som senare kan användas för olika forskningsprojekt. Det
tyckte vi var ett lovvärt initiativ. Sen kommer nästa ämne om njurtransplantation. Är det olika delar, så att Angelina har en svår titel, nekroptos. Det betyder, kan man säga, reglerad celldöd. Vad kan hända vid en kemisk skada på transplantatet början och senare även vid olika akuta komplikationer? Och hon har väldigt specifika metoder och markörer för detta som hon kan mäta i njurbiopsi eller transplantatbiopsivävnad. Britt-Marie Eriksson, hon är infektionsläkare och är intresserad av den speciella virusinfektion som kallas för BK-virus som kan ställa till det efter transplantation. Ett annars väldigt snällt virus, men just när man har immunhämmande behandling och är njurtransplanterad så kan det ge en inflammation och påverka den transplanterade njuren. De kan bland annat försöka ta reda på om de som får problem med BK-virus, om det är att de aktiverar sitt eget tidigare infektion eller får en ny infektion med transplantatet. Man kan testa för detta. Annika Östman Wernersson är i Stockholm och också vill studera långtidsuppföljning av transplantation. Vilka mekanismer som sker i vävnaden och från olika vävnadsprover och biopsier kan man få reda på bland annat det som kan sammanfattas under cellsignalering, att vilka gener som är aktiverade vid transplantation. Och det är nya metoder som flera av forskarna senare också använder för att studera sjukdomsmekanismer, så att säga, i njurvävnad. Vi fortsätter. Hemodialys är ett stort ämne också, och här har Ulrika fått pengar för att studera då intervention. Hur ska man göra med patienter som får ett stopp i sin viktiga, som vi kallar kärlaccess eller vaskulär access, om man ska göra traditionell kirurgi, operera, eller om man kan göra med mera kateterteknik, intervention och vidga och öppna stoppade fistlar eller dialysaccesser. Sen är det Dag Eckersten i Skåne som studerar hjärt och hjärnfunktion vid dialysbehandling. Båda kan påverkas vid dialys och med olika metoder studera både under dialys och vid längre tids behandling hur hjärtfunktionen och hjärnfunktionen, det som vi kallar för kognition, hur man högre funktioner i hjärnan påverkas av dialysbehandling, som har uppmärksammats på senare år att patienter påverkas. Och det är bland annat det som man upplever efter transplantation, att man fungerar bättre i allmänhet. Nu kommer vi till det här med specifika, mer inflammatoriska njursjukdomar, ett stort forskningsområde. Och det som är vaskulit, alltså en systemisk inflammatorisk sjukdom som sitter i små blodkärl som kan drabba njurarna och ge allvarlig njurskada på kort tid. Och det är flera olika forskare som är, och många som är intresserade av detta, bland annat i Sverige. Och det är olika delar av detta som de här har fått. Så att både Maria och Kerstin Westman har olika projekt för att få bättre behandling och uppföljning, hur det går för patienter med nya behandlingar. Johanna Dahlqvist i Uppsala har en mer, kanske lite mer experimentell del, hur olika immunceller aktiveras och påverkar vid vaskulitsjukdom då.
och Sofie Olsson utgår mera från det som vi kallar för komplement, som är en del av immunsystemet som normalt skyddar och angriper bakterier, men vid sjukdom, till exempel vaskulit, så har det här, blir det felaktig, så att säga, aktivering av det här systemet som angriper de små mikroskopiska kärlen, bland annat i njurarna. Och hur det aktiveras vid vaskulit, och det kommer här nya mediciner som modellerar, så att säga, komplementaktiviteten och kan skydda vid vaskulit, som är redan utprovade, och vi hoppas att de kommer snart för klinisk användning också. Vi kan fortsätta, och här kommer då Bengts sjukdom, IgA-nefrit. 4 stycken får anslag här. Och det är, man kan dela in dem, Emily och Anna på varsin sida har ju relativt lika projekt med mekanismer, hur inflammationen påverkar då den här cellsignalering som vi pratade om, och Emily också med komplement och andra markörer, vilken betydelse de har för sjukdomen. Göteborg så är det 2 projekt då som också berör det här som Bengt pratade om, med det här förändrade IgA som ger immunkomplex som fastnar, kan man säga, i njuren. Och Kerstin Ebefors forskar på hur det aktiverar, så att säga, inflammationen i njuren direkt. Och Alina försöker hitta metoder hur man ska kunna mäta det här förändrade IgA, så använda som en klinisk, så att säga, i vardagssjukvården som för diagnostik. Och det har man bara kunnat göra i forskningsprojekt än så länge. Så småningom kanske det är en hjälp för att mäta aktivitet och vilken skada man får. Och ännu mer, lite mer experimentellt, så är de här forskarna då, Hannes, han försöker hitta, man kan säga, en modell, ja, som då för att studera sjukdomsmekanismer i hel vävnad, som kommer från, han använder egentligen överblivet material från njurar som tas bort vid tumörer, till exempel. Kan man använda den friska delen av njuren för att studera, och där är det då den här cellsignalering i hela systemet som tar tunna skivor av njuren, kan man säga, i cellkultur, och ser om man kan mäta aktivering av gener, till exempel, där. Och de andra 2 också är 2 olika projekt där den här cellsignalering kan mätas på cellnivå egentligen, men det är använt då material från njurvävnad på sjuka patienter och friska donatorer som bland annat har biopsier från också, som är donatorer för njurtransplantation, kan man använda också lite för forskning där. Och slutligen då, 3 sista är lite ensamma. Då omvårdnad var det 2 ansökningar, och det var en som fick då, och det är Jeanette som får för där vård i livets slutskeden hos då patienter i dialysbehandling, att vi får många äldre och väldigt då på slutet kanske väldigt sjuka, hur man bäst ska ta hand om dem och initiera vård i livets slutskeden när det blir aktuellt för en dialyspatient. Anneli Falkevall är också mera experimentellt för diabetisk njursjukdom. Har en
teori eller experimentellt visat att nedbrytningsprodukter från fettomsättningen, fettsyror, kan vara toxiska och ge en bild som är diabetesnefropati och mäter och kan se följa aktivering av vissa tillväxtfaktorer som förmodligen då bidrar till sjukdom och kan vara en viktig mekanism i diabetisk njursjukdom. Och den enda, så att säga, barnläkare som sökte och fick anslag, det är Urban Fläring som är barnintensivvårdsläkare och har då det största patientantalet med dialys hos intensivvårdskrävande barn och ska göra nu långtidsuppföljning. Hur går det för de som har legat i dialys på intensivvård som är under barntiden? Är det risk för kronisk njurskada och njursvikt på lång sikt och sådana frågor? Mm. Fantastiskt. Ja, vad härligt. Du Peter, fantastiskt intressant och vi får säga grattis till alla dessa 27 lyckliga. Mycket kort svar vill jag ha från dig. Ringer du upp allihopa och säger grattis eller hur funkar det här? Ja, inte jag, men Njurfonden gratulerar alla. Men jag vill gärna gratulera härifrån idag. Mm, det är underbart. Då säger vi grattis till alla dem och tack så hemskt mycket till dig Peter för att du tog av ditt liv och berättade om det här. Ja, det var världens kortaste forskningssammanfattning. Ja, men det var bra. Tack snälla du. Jag ska berätta för dig som tittar att via Njurfondens egen hemsida så går det bra att gå in och titta på alla de här anslagen och alla pristagarna igen om du vill. Och där går det också jättebra att chatta. Har du nu frågor i denna direktsändning som pågår en liten stund till så hör gärna av dig så ska vi försöka klämma in det om vi kan. Nu är det dags för två kvinnor att äntra scenen om jag får kalla det så. Då får vi säga välkommen till Maria Stendahl och Annette Bruchfeldt hit till Fråga doktorn, höll jag på att säga. Jag höll på att göra bort mig där. Till Njurfondens egen stipendiedag, om jag får kalla det så då. Jag tror faktiskt, Annette, att jag intervjuade din syster flera gånger i Fråga doktorn. Och det blev en stjärna hos oss där nästan. Ja. Välkomna bägge två ska ni vara. Vi hörde precis här via nyhetsflödet att prins Daniel och kronprinsessan Victoria har testats positivt för covid. Och prins Daniel har ju haft bekymmer med sina njurar. Och då är ju faktiskt den första frågan, covid, vår influensaepidemi som har härjat ett år nu, och njursjuka, vad är det för kombo? Den är dålig, eller? Vad säger ni? Jag kan ju börja då. Det är ju precis ett år sedan som WHO bestämde att det här var en världsomfattande pandemi och rätt så snabbt så kom man på att det här med njursjuka, att det var en utsatt grupp och det fick vi redan rapporter från Kina väldigt tidigt och även från italienska kollegor som vi har ju nära kontakt med. Och det var ju, man fick ju tänka till väldigt snabbt där hur man skulle hantera det här, just dialyspatienter som då inte kan isolera sig hemma, som är tvungen att åka till en dialysavdelning flera gånger i veckan för att få behandling och sådana saker. Men det gick ju väldigt snabbt och många blev ju sjuka då av våra patienter. I Stockholm först var det ju väldigt mycket och de delar av landet som drabbades tidigt och sen har det visat sig då internationellt att kronisk njursvikt och framförallt dålig njurfunktion som under 30% av den förväntade har högst risk att bli svårt sjuka i covid-19. Det är en väldigt kraftig riskmarkör och även njurtransplanterade. Och har man också tittat på registerstudier och olika rapporter, där kan man se att risken för att bli svårt sjuk och dö är ungefär 20 gånger ökad om man är dialyspatient eller njurtransplanterad. Mm. Vad är det som händer med de här patienterna då? Ja, de drabbas ju då av svår sjukdom, det här med lunginflammation och påverkan på andra organ. Det är väldigt vanligt att de insjuknar i magtarmbesvär, det är ganska vanligt.
och man kanske inte ens märker riktigt att de har insjuknat i just covid, för att alla tänkt att det här är en lunginflammation. Mm. Och sen har de ju hög risk då, de har ju dåligt immunförsvar, att bli svårt sjuka, få den här kraftiga inflammationen, få blodproppar och påverkan på många organ i kroppen, och att de inte riktigt tål det, de blir väldigt medtagna och kan då gå bort i det här. Och vi har naturligtvis även väldigt gamla och delvis patienter som har överlevt när de är insjuknat i covid, så är det ju. Men det är ju tydligt att det här är en väldigt kraftigt ökad risk, och att man måste tänka på det här nu när man tredje våg och inför framtiden. Mm. Jag tänkte fråga Maria, ingen människa, en ö, inget land är alldeles ensamt. Sen det här började i Wuhan i Kina så har vi ju sett att gränserna betyder inte så mycket. Men har du sett skillnader på hur det har drabbat den här patientgruppen i olika länder? Har du sett några skillnader? Det har ju på något sätt, är det här många sätt är en gränslös sjukdom. Det här har drabbat njursviktspatienter i alla länder på olika sätt. Men från Svensk Njurregisters sida som jag arbetar för då, så startade vi ju tidigt. Vi såg att det här var betydelsefullt. Först hade vi en rädsla för att det enbart var betydelsefullt för att våra patienter inte kan isolera sig då, som Anette sa. Men sen insåg vi att det också faktiskt betydde att de hade ett sämre utgångsläge om de blev sjuka. Och det här då vi ingick ganska tidigt i ett europeiskt upprop för att samla in data kring de här sakerna för att synliggöra våra patienter i den här situationen. Och hur kan man göra någonting och hur kan vi förebygga att de smittas, och hur kan vi begränsa smittan när det sker? Och hur ska våra patienter få del av avancerad vård när de blir sjuka? Mm. Det var ju liksom utgångspunkten. Anette kan nog detaljer mer om hur det har drabbat patienter i olika länder. Det tror jag nog. Mm. Berätta för oss. Ja, men man kan säga att det har drabbat lokalt också väldigt olika. Jag menar, vissa länder har ju då haft mindre smitta, och även vissa delar av landet haft mindre smitta. I USA så varierar det väldigt mycket. Man har mätt antikroppar på delvis patienter och sett att det varierar från 3% till 30% som ändå har haft infektionen. Så att sen är det väl också inte bara länder, utan vilka har drabbats av det här. Och det som har varit ganska nytt, och det här är ingen influensa, det här är ett eget virus, det är att man kan bli svårt njursjuk av det, även om man är njurfrisk tidigare. Och det var nog en stor överraskning att många patienter behövde dialysbehandling, även om de tidigare inte alls varit njursjuka. Och just det här att behöva dialysbehandling och bli så svårt sjuk var förenat med hög dödlighet. Mm. Och att i alla fall i USA har man sett att vissa av de här patienterna, de som överlever, att vissa faktiskt inte kommer ur dialysen. Så att man kan sparka igång en ny djursjukdom är något som vi måste fundera mycket på. Det är väl något som Svensk Njurregister också kommer att arbeta med. Mm. Anette, det är väldigt passande att vi precis nu i denna direktsändning får in en fråga från en tittare som undrar, har tidigare njurfriska personer som drabbats av covid-19 utvecklat njursjukdom? Mm. Och är det permanent eller är det tillfälligt? Kan det gå tillbaka? Så undrar man här. Ja, i alla fall av det som vi har sett hittills så är det ju då många som verkar hämta sig av de som har överlevt sig, även om många har dött då. Men sen finns det vissa signaler att kanske vissa sjukdomar har rapporterats ändå. En enormt ovanlig njursjukdom som också kan påverka lungorna, som intressant nog beskrevs första gången när det var spanska sjukan. 1918 av en läkare som heter Good Pasture. Och där har man sett någon slags signaler. Men det är väldigt viktigt att man måste samla all den här informationen för att se om det stämmer det här verkligen. Och är det andra njursjukdomar? I USA har man ju sett att en speciell genmutation som heter APOL1-mutationen ökar risk för att man får en covid-associerad njursjukdom hos svarta amerikaner som har den här
i högre grad. Så att, och det är så att man, vi måste jobba genom register för att många av våra sjukdomar är ganska ovanliga. Mm. Men de flesta blir bra. Men det finns sådana som kanske har följdverkningar eller faktiskt utvecklar ny sjukdom. Mm. Men det är viktigt att fokusera på hopp i alla situationer. Vi har levt med det här i över 13 månader nu. Att de flesta blir ändå bra, säger du. Och det är ganska skönt att höra. Men jag tänker, de behandlingar som finns, hur har det påverkat situationen för de njursjuka? Har det varit bra eller hade ni velat haft något mera? Berätta. Ja, alltså man kan säga att en del av de här läkarna, det här är ett problem som njursjuka har, att man får inte vara med i studier om man har en nedsatt njurfunktion, och det är ett jätteproblem. Och till exempel det här läkemedlet remdesivir, fick inte några njursjuka vara med. Sen visar det sig att man ändå kanske kan använda det, men det är kanske inte världens bästa medicin. Däremot så är det här med kortisonterapi som den här engelska studien, Recovery-studien, visade att man hade ökade överlevnad hos patienter som var svårt lungsjuka. Det visar sig att den behandlingen också minskar risken för att hamna i dialys då. Så att man kan minska risken för den akuta njursjukdomen genom en kortisonbehandling, och det är väldigt intressant. Mm. Det är jättekul. Vi ser ju också, varsågod Maria. Förlåt. Ja. Men vi ser ju också mycket färre fall av akut njursvikt under den senare delen av pandemin än jämfört med i början. Då var det flera orsaker till att fler drabbades av akut njursjukdom i samband med intensivvård och svår covid-infektion. Mm. Nu när Njurfonden delar ut hela 5 miljoner här, rekordstora pengar, och vi har den här direktsändningen från Stockholm i storm, om jag får säga så, så är tittarna verkligen på hugget. Det står så här från en tittare: jag har hört att immunhämmande läkemedel kan skydda mig mot covid eftersom viruset attackerar immunförsvaret. Då undrar man, stämmer det? Vad säger ni? Ja. Det är en väldigt komplicerad fråga, men jag skulle säga att det beror nog lite på vilket immunhämmande läkemedel och hur mycket man är behandlad med. Så vi tror att tung immunhämmande terapi är nog inte bra. Och så finns det vissa läkemedel som kanske är lite sämre än andra. Det som händer i praktiken om man har en patient som står på immunhämmande läkemedel, så skulle insjukna och hamna på sjukhus, då justerar man den här något, den immunhämmande terapin. Och man gör liksom individuell bedömning om hur man ska göra. Men om man är liksom precis nyinsjuknat i någon svår inflammationssjukdom, så måste man tänka sig för som doktor hur man ska göra. Jag tror det där är en väldigt komplicerad fråga, men man måste göra individuella bedömningar i varje enskilt fall hur man ska gå tillväga. Maria, vill du kommentera? Nej, jag håller med Anette. Det finns inget entydigt svar på den frågan. Det beror på vilken behandling och hur höga doser och så vidare, och av vilken orsak man har behandlingen. Men i princip så är det en farlig sjukdom även för den som har immundämpande behandling förstås. Mm. Jag tänker på, nu har ju över 1 miljon svenskar blivit vaccinerade. Har ni en övergreppsbild på hur det ser ut för vaccinationerna för de här grupperna som har njurproblem? Jag har inga siffror, för de sitter inte vi på Svenskt Njurregister. Men däremot att vi har nu i ett års tid samlat in data på sammanlagt nästan 800 patienter med avancerad njursvikt och dialys och transplanterade, eller nästan 1000 patienter ska jag säga egentligen. Huruvida alla de har ju haft covid så att säga. Den datan vi fick fram därifrån har använts nu för påtryckningar, så att vi har kunnat påvisa att våra patienter är tungt drabbade. De löper ökad risk att drabbas extra svårt av covid och faktiskt dö. Och använt den här datan som påtryckningsmedel för att man ska prioritera dialys och transplanterade patienter till fas 2, vilket har skett. Och stora delar av den här gruppen har faktiskt vaccinerats i dagarna och i veckorna som har gått. Sen är ju olika regioner inne i olika faser av vaccinationen lite grann. Men stora delar av den här gruppen är numera vaccinerad faktiskt. Mm. Jag tänker på njursjuka, om jag får kalla gruppen så, är ju ofta i behov av väldigt mycket klinisk verksamhet. Hur har pandemin påverkat den typen av arbete? Vad ser ni för något?
Mycket skulle jag säga. Mycket handlar om rutiner, om att identifiera riskfaktorer, om att identifiera tecken på begynnande sjukdom. Jag tror alla dialysenheter exempelvis tar tempen på alla patienter och har gjort så varje gång de besöker enheten och har gjort så i ett år. Och screenar för tidiga tecken till infektion för att begränsa smittan. Det är ändå det som vi ser är bäst för patienterna. Att förebygga att man överhuvudtaget får infektionen helt enkelt och begränsa risken för att utsättas för smitta. Mm. Och det har naturligtvis påverkat rutiner och hygienrutiner och på alla dialysenheter. Sen tror jag det har snabbat på, åtminstone på där jag jobbar, införandet av digitala vårdmöten och alternativa sätt att följa upp patienterna. Och det är inte enbart av ondo. Mm. Jag tänker också, vet man idag, vi var inne på lite med det här med register, vi är ju mitt uppe i allting och i forskningsvärlden är ju ett år inte lång tid. Men har man något register idag på dialyspatienter och transplanterade patienter och folk med kronisk njursvikt, hur många som har drabbats av covid? Finns det några siffror överhuvudtaget idag? I Sverige har vi ett jättefint register nu som vi har utgått från Svenskt njurregister som har funnits i många år och har det här som ett tillägg nu då, dit alla njurmedicinska enheter rapporterar. Så vi har fått in nästan 1000 rapporter om covid-drabbade njursviktspatienter. Mm. Blir du dyster när du tittar på de där siffrorna, Maria? Är det många som har gått bort? Ja, det är det, tyvärr. Så det är naturligtvis ledsamt. Absolut. Mm. Mm. Jag tänker så här, all data samlas in, ni två kloka kvinnor. Hur kommer det här, det man får fram nu, all data som kommer, alla erfarenheter som kommer, hur kommer det att användas i framtiden för att göra livet bättre för njurpatienter? Mm. Jag tänker att det som Maria tog upp med mer digitala kontakter, att vi kanske kommer lägga upp vår verksamhet lite annorlunda. Det är inte helt nödvändigt att man... Njurmedicin är mycket en sån här laboratoriespecialitet där vi tittar mycket på prover och så. Men att man kan monitorera patienten hemma på olika sätt med olika hjälpmedel. Man kan ju mäta blodtryck hemma, man kan ju ställa sig på en våg hemma och sådana saker. Jag tror att det kommer förändras då hur vi kommer hantera det hela. Och man pratar ju mycket om det här med dialys i hemmet, att det kan bli liksom växa. Patienter sköter sin egen dialys hemma och inte behöver... Alla behöver inte komma till de här enheterna och så. Och det är någonting som ändå håller på att växa. Men det finns sådana saker. Vi vill lära oss hur man skyddar patienterna bättre. Jag tänker på alla de här hygienreglerna. Nu har man ju munskydd på sig som personal och även patienten. Jag har reviewat ett arbete från Sydkorea där de visade sig att de fick nästan inga infektioner alls efter de hade börjat med det. Mm. Det var för covid, men det visade sig att mycket annat uteblev. Så att det finns saker vi kan göra som vi kan lära oss av för att förbättra. För att de här patienterna har hög risk för infektioner, kan vi undvika det i största allmänhet och stor hjälp. Maria, du ska få kommentera också, men jag tänkte säga jag har stått 18 år och tjatat om att tvätta händerna svenska folk. Och nu äntligen har folk börjat lyssna, vilket gör att vi har ingen vinterkräksjuka och folk är knappt förkylda. Det börjar vakna lite hos allmänheten mer att man måste faktiskt vara noggrann med sin handhygien och tvätta händerna och hålla rent. Har ni märkt någonting av det? Ja, men det tror jag att det gör och att det har gjort. Det räcker med att man tänker på sig själv, vad man gör och har ökat sin egen medvetenhet. Det är absolut och personal i sjukvården har väl alltid haft en god medvetenhet, men den kan nog inte bli för bra, så kan man nog säga. Mm. Nej, men vi räknar ju med att använda den här datan för att återgå till din ursprungliga fråga för att synliggöra patientgruppen helt enkelt och hitta möjligheter att förebygga svår sjukdom. Identifiera de patienter som löper allra högst risk och försöka skydda dem.
Låter väl bra. Nu måste jag berätta för Anette Bruchfeldt som är professor i njurmedicin vid Linköpings universitet och även vice ordförande här i Njurfonden. Och Maria Stendahl som är överläkare i njurmedicin vid Länssjukhuset. Ryhov heter det väl i Jönköping, va? Eller hur? Ja. Mm. Det kommer fina grejer på posten till er tjejer. En glad överraskning här. Det här är en alldeles sprillans ny bok som heter Paradise City och den av Jens Lapidus. Och då tänker ni två, varför i hela friden ska jag få den från Njurfonden? Jo, för att huvudpersonen är en person som på 5 dagar ska lösa ett brott. Och den här personen måste ha dialys. Och löser han inte det här brottet på 5 dagar så dör han själv. Det är en väldigt smart och roligt och intressant uppbyggd bok. Så vi hoppas att ni får läsa på fritiden någon gång om ni har någon tjejer, eller hur? Ja. Det kommer på posten. Det fixar de på Njurfonden. Maria och Anette, jättehärligt att se era leenden. Och tack så hemskt mycket för att ni var med den här fina dagen när vi delar ut 5 miljoner här i direktsändning. Och ha det gott nu och lycka till med jobbet. Tack så mycket. Hej då, hej då. Det var boken det. Och då ska vi tillbaks till Göteborg. Nej, det kommer ingen vignett där. Så vi ser om vi hittar Håkan ändå. Om Håkan Hedman är med oss via länk som det så vackert heter. Håkan, hallå, hallå. Där är du, Håkan. Här då. Aha, jo, jag ursäkta. Nej, kör hårt du. Jag kör hårt. Jo, vi ska avrunda det hela här. Och då vill jag, det har varit en väldigt intressant eftermiddag här. Och jag tycker att det har varit väldigt roligt att vi har kunnat dela ut 5 miljoner ifrån Njurfonden. Och vi räknar med att kunna dela ut ännu mer nästa år. I bidrag här. Och det är väldigt positivt att det pågår så framgångsrik forskning som vi fått presenterat här av Peter Barra nu forskning i Sverige och som behöver mycket pengar här, så att vi måste samla in mycket mer pengar så att vi kan bidra till nu forskningen. Men du, Peter, nej, förlåt mig, Håkan, jag börjar gå mot slutet där, mycket namn. Håkan, jag tänkte också att vi måste tacka alla givare, eller hur, som har gjort det här fantastiska dagen och kvällen möjlig, eller hur? Det är rekordutdelning. Vad skulle du vilja säga till dem, Håkan? Jag vill säga ett jättestort tack från oss alla här, från Njurfonden, från alla njursjuka och professionen här, för alla de bidrag som kommer in under hela året till Njurfonden, så att vi har kunnat öka anslagen till forskningen. Så att ett jättestort tack till er som är givare som deltar här i det här programmet idag. Här. Och tack till dig skulle jag vilja säga för ditt fina arbete. Och sen får vi säga tack också till Frida och Sara som har hjälpt till med allting här i rummet där det just nu är 47 grader varmt. Och så finns det två killar som vi ska tacka, Håkan. Och det är Mikael Rommel och Kristoffer Koreshno. Sa jag rätt nu? Nästan. Nästan. Det är de som har skött tekniken. Vi ska inte glömma att tacka sånt folk, för de är jätteviktiga nämligen. Absolut, ja. Och du, Håkan, gör ett fantastiskt jobb, så jag skulle vilja säga grattis till det. Tack så mycket. Tack. Och jag vill tacka dig och jag vill tacka och önska lycka till alla forskare här nu som har fått bidrag här med sina projekt här. Och tacka dig för det som du har gjort idag här och lett oss igenom det här programmet här. Den här utdelningsceremoni. Vad tjusigt, tack. Här, och där kommer, här får jag blommor. Från, wow. Från Sara, ja. Ja, fantastiskt. Tack så hemskt mycket. Jag niger lite. Sådär. Så får vi önska dig lycka till också med ditt uppdrag här i Let's Dance. Ja, det är därför jag niger lite, för jag har träningsverk i knäna. Ja, vi ska rösta på det. Ja, det är bra. Lova att du gör det. Ja, det ska vi göra. Tack till alla som har tittat. Tack till Håkan i Göteborg och tack till alla som har medverkat. Det var en jättetrevlig stund att vara här och all lycka med ert fina jobb. Hej då, Håkan. Tack ska du ha. Oj, vilka fina blommor.